10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Start 60. Vänster 5 plus. 60. Vänster 4 minus. Håll vänster. 40. Höger 4 plus över krön. Öppnar 40. Och nyper 3 minus. Vänster 5 är minus över krön. 80. Vänster 4 över krön. 80. Lyft till höger 5, 60. Och vänster 3 plus don't, 40. Höger 5 minus, 40. Höger 5 till vänster 4 minus över kran, 40. Höger 5, 40. Vänster 5, 60. Vänster 5 plus, 60. Och höger 2, don't. 60. Höger 5 plus över kran. Höger 5 plus kran är 100. Höger 4 plus till vänster 5. 60. Kran är 120. Vänster 4 plus. Don't vid M-skylt. 40. Höger 4 plus 80. Kran till vänster 4. 140. Pass. Pass. Kram omgående. Vänster 3. Kommer nu. 40. Vänster 4 plus. Till höger 2. Så till höger 2. 160. Vänster 6. 60. Kram 40. Vänster 4 plus. Kram 120. Höger 5 plus över kran, okej, 140. Vänster 4 plus, 60. Långt kran till höger 4. Sänka, 80. Höger 5 minus över kran, 80. Och något sen, höger 2 minus. 60. Kran. Vänster 5 och kran till höger 5 och vänster 4 halvlång. Så vänster 4 halvlång och höger 6, 80. Vänster 2 plus, don't. 140. Höger 5 över kran, 30. Något sen, höger 3 minus. 5 minus 40 och vänster 3, så vänster 3 120. Vänster 4 plus halv lång vid M-skylt till höger 4 plus upp 60. Kran 10, vänster 3 don't, så kran 10, vänster 3 plus don't. Kran något sen, vänster 4 30, höger 4 plus, 60, höger 4, don't, till vänster 5, så till vänster 5, och vänster 4 plus, till passkran, något sen, höger 2 minus, kings 60, bra innan, så ja, 60, kort höger 2 plus på asfalt, 160, och bra Linus. Höger 5, okej, 350. Höger 4 plus, halvlång, 80. Vänster 6, över 120. 100. Vänster 5 minus, vid M-skylt, don't. 140. Höger 4 plus, okej, 160. Vänster 4 plus, don't. 120. Och så kommer höger 1 på grus. Vänster 3,
40, vänster 4 till till öppen höger 1. 30, öppen vänster 1 som öppnar upp vänster 2 över kran till höger 2. Så höger 2 och hornhål vänster tight. Mycket sen, höger 2 minus 60, kran 30, vänster 2 till öppen höger 1. Så öppen höger 1, 80, kran till vänster 4 plus över kran, sprätt till höger 4 plus över kran, 30 och höger 5 minus över kran, 40, vänster 4, 60, höger 5 minus till vänster 4 minus, 40 och vänster 2 minus, don't, så vänster 2 minus, don't, 60, höger 5 plus 60, vänster 2, så 60, vänster 2, kran, 30, höger 3 minus, så höger 3 minus, 40, vänster 4, 30, öppen vänster 1 plus, 40, vänster 4 plus över kran, 30, och vänster 3 över kran, till höger 3 minus, 80, håll vänster över kran, eller håll vänster kran, höger 3 och vänster 4 och höger 4 plus 40 och vänster 3 till höger 4 plus och höger 4, vänster 6 60, vänster 5 minus 60, höger, höger 4 plus plus över kran 60, öppen höger 1 som öppnar 20 och nyper 1, 40, höger 5 över kran, vänster 2 minus tight, höger 5 minus 30, öppen vänster 1, så 30 öppen vänster 1, 60, håll höger, vänster 2 öppnar lång, nyper 3 plus, 40, mål 60, vänster 5. Ja. Åh helvete. Bra Martin, vilket jävla lyft. Det där gick bra du. Vilket jävla lyft det blev. Ja. Jag var nog inte beredd på att det skulle lyfta så pass. Bra kört. Tack. Jag läste.